Tja allesammans, varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video här on the channel. Och idag ska vi faktiskt tippa de första matcherna, alltså omgång 1 i Svenska Cupen 2022. Med min hjälp av detta ska jag ha Hugo som inte kommer tippa matcherna, det ska jag göra. Men han kommer att rabbla upp matcherna åt mig för att han är en fin kille. Lite kort om dig, vem fan är du? Hugo heter jag, för tillfället jobbar jag då som kommentator då här åt Mio. Jag kommer göra det under de här kommande minuterna. Läs upp lite lag och matcher för er, utöver det vad jag gör. Inte så mycket. Militär tjänstgöring håller jag på med. Nej, det är inte så mycket. Nej. Nej, det är inte så jobbigt. Ligger in i lumpen med andra ord. Men nu är man hemma och självklart ställer man ju upp. Alltid lika kul att träffa dig. Det är alltid kul att ha det här. Alltså. Det ska du veta. Vi ska inte spela mer tid. Nu kör vi. Precis, nu kör första matchen som spelas imorgon. Första matchen som spelas den 19 februari. Elfsborg mot GIF. Hur tror vi att den matchen kommer sluta? Ni som har sett hur jag tippar grupperna vet ju vad jag sätter Elfsborg på en andra plats och GIF på en första plats. Därför så kanske ni tror att jag ska sätta att Sundsvall vinner den här matchen. Men det kommer jag inte göra. Jag tror att det blir kryss och att en stabil liten så här, båda lagen kommer ha en svag defensiv, släppa in två mål vardera. Så det blir alltså 2-2 i den matchen. Och oddsen säger ju då på kryss 4. 4,2. Ja, ja. Nästa matchen då som också spelas den 19 februari. Skiljebo, aldrig talas om innan, mot Degerfors. Skiljebo mot Degerfors. Här kan det bli en liten skräll. Man vet ju aldrig med de här nya lagen som kommer in i Svenska Cupen. Man vet ju aldrig med dem. Degerfors, AIK-matchen när de mötte dem såg otroligt svag ut. Jag vet att de saknar en del spelare. Har fått in väldigt mycket spelare under transferfönstret också. Byggt laget efter Edvardsen-tappet bland annat. Jag tror väl att Degerfors är snäppet bättre. Har under det här förra säsongen kört i allsvenskan. Ska han byggt upp lite mer rutin i truppen. Så Degerfors tror jag vinner 3-0 ändå tror jag. Jag tror att de får in lite baller. Så 3-0 blir det till Degerfors. 3-0 till Degerfors. Yes. Och oddsen för Degerfors vinst är då 1,2. Så det är ganska rimligt också det. Ja, ja, ja. Nästa är då ett lag som ligger mig varmt om hjärtat. Det är då Sollentuna fotbollsklubb mot Varberg Boys. Yes, Sollentuna som körde en träningsmatch här i början eller i slutet av januari mot AIK. Vann ju faktiskt den. Sen får man säga vad man vill om en träningsmatch, men de vann i alla fall den. Varberg som med Jocke Persson ser väldigt intressant ut stundtal, så jag tror väl att Sundsvall Sollentuna får det väldigt tufft denna matchen. Däremot så gör de ett mål och Varberg gör två, så 2-1 till Varbergs Boys. Och sen för en Varberg vinst är ju då 1,4. Då är även något som är det där. Den 19 februari spelas ju även en annan match med ett lag som ligger oss varmt om hjärtat. Det är då Gnaget mot Örgryte. Intressant match faktiskt. Vi mötte Örgryte för några säsonger sedan och jag vet att vi vann efter ett sent Gautomål 1-0 som gjorde att vi tog oss vidare i den turneringen då. Med det sagt 1-0 mot Örgryte senast. Däremot tror jag att vi har ett bättre lag nu. Vi har något finare på gång. Örgryte kör Superettan, har kört det länge, har rutinen av Svenska Cupen, men AIK på Skytteholm med fansen och supporterna säger man med deras stöd, så tror jag att de kommer att dra hem den där vinsten hos med en stabil 2-0. Milosevic saknas men Pärtan kommer göra det bra, så 2-0 tror jag blir till AIK där faktiskt. Härligt. Yes. Super mot dem också. Jag med. 1,28. För en AIK-vinst. IFK Norrköping som möter Östers IF. Jag har ju satt att Norrköping ska vinna den här gruppen, så därmed så bör de ju vinna mot Öster IF. Så jag säger att lite tråkiga bets eller tippningar än så länge kanske, men jag tror att Norrköping gör det väldigt bra. Så dock släpper de in ett mål, så 3-1 blir det den här matchen till Norrköping. 3-1, mycket mål. Yes, jag tror på det. Dagen efter då, den 20:e. På söndag alltså. Jajamän, då spelar ju Eskilsminne mot Örebro. Vad tror du om det? Eskilsminne mot Örebro. Det är då i vår grupp då, AIKs där med Örgryte. Eskilsminne har jag faktiskt ingen koll på. Örebro har ju åkt ner till Superettan nu. Jag tycker väl ändå att de bör vinna den matchen. Men med tanke på att jag vill ha lite mer skrällar här i mina tippningar, och jag tror faktiskt att det kan bli den här matchen också, så säger jag att det blir 1-1. Eskilsminne kommer göra det bra. Örebro får in en balle såklart. Så nej, 1-1 tror jag den matchen. Bra sagt. Yes. Och då kommer den eviga frågan, vem fan vill bo i Örebro liksom? Och oddsen på den matchen är då för kryss då. 5,2. Ja, det är bra. Det ska jag lägga. Denna trevliga söndag spelas ju även en annan match då. Och det är då Trelleborgs FF som är tillbaka och krigar. De möter då Kalmar. Ja du, det är ju en match Kalmar bör ta. Jag har varit inne lite på att de har fått in lite många spelare. Kanske är svårt att få till laget på en gång då. Trelleborg vet jag gjorde det bra förra säsongen i Svenska Cupen. Kan ju förmodligen göra det i år igen, men jag tror att Kalmar är snäppet vassare än vad Trelleborg är.
tyvärr, så därför säger jag att Kalmar kommer vinna denna matchen med väldigt skön, trygg 2-0 vinst faktiskt. Mm. Kalmar ser även ut att spela hemma, så att om man väljer att se det som en fördel eller inte. Ja, det är ju såklart en fördel då med supporternas stöd, men ja, 2-0 tror jag det. Oddsen för en Kalmar vinst är då 1,5 gånger pengarna. Denna söndag spelas ju även en annan match mot ett lag som vi alla känner till. Det är då Sirius som möter Sylvia. Drottningen då, eller? IF Sylvia. IF Sylvia, yes. Vi får väl ändå säga att denna match bör Sirius ta. Ni som har sett ännu en gång tippningsvideon på när tippasgruppen grupperna vet att jag satte Sirius för Kalmar. Så ja, jag tror att det blir det faktiskt. Och att det kan bli målskillnad som avgör den här gruppen till slut också. Så därför säger jag att Kalmar som var med 2-0 kommer att göra det sämre än vad Sirius gör den här matchen sett till det. Så 3-0 tror jag att det blir. KK har dem, han har vi hypat upp innan. Så KK gör ett hattrick, 3-0. Vi såg ju även i Allsvenskan 2021 att Sirius har ju sina målchanser. Ja, de är duktiga på att sätta dem. Så att, det är inte helt fel. Och även oddsen där är ju med det. Det är ju då 1,3 gånger pengarna för en Sirius vinst. Sen så spelar även IFK Göteborg en match denna söndag mot Landskrona Boys. Vad tror vi om det, Mio? Göteborg tycker jag har ganska svår grupp. Det är många lag där som, eller alla lagen där i den gruppen, ser faktiskt att Göteborg kan tappa poäng mot, och därmed att motståndarna skrällar då mot ett topptippat Göteborg. I denna matchen så ser jag absolut att Landskronas Borg, som hade det väldigt bra under Superettasäsongen, gjorde det bra, kan absolut skrälla den här. Men med poängtappet Kevin Jensen och deras mittback där, två viktiga nyckelspelare för Landskrona, så tror jag ändå att Göteborg kommer att göra det de ska. Däremot inte speciellt övertygande. Det blir faktiskt bara en 1-0 vinst där till Göteborg. Så ja, håller det ganska lugnt där faktiskt. 1-0. Sen även där kan man ju dra referenspunkten huruvida bra de kommer spela. Matchen kommer ju då spelas på Gamla Ullevi. Och med tanke på IFK-fansen så tror jag nog att de kommer nog lyckas bära Göteborg till en vinst där. Och samtidigt vet man aldrig med Göteborg, de kan lika gärna torska den matchen. De hade ju lite problem i förra säsongen. Hjällby möta Norrby IF. Också ett nytt lag är det väl, Norrby. Känner jag inte till. Nej, de kör ju Superettan, har gjort det några säsonger. Var ju nära att ta steget upp, hamnade på en fjärde plats tror jag. Helsingborg blev ju lite tursamt vidare till en kvalplats. Så jag tycker Norrby förtjänar en kvalplats där. Men så blev det inte, utan det är Norrby som ska möta Mjällby helt enkelt. Mjällby är ett lag som jag tycker är väldigt intressant. Trodde att de skulle komma på en andra plats i den gruppen bakom Göteborg. Därför kommer jag väl ändå säga att de vinner. Men samtidigt så Norrby, vet du fan, alltså de kan lika gärna göra det. Men jag säger att det blir en liten skräll här, att 2-2. 2-2 tror jag. Och så för det är då 3,6 gånger pengarna. Yes. Och jag håller väl med dig där. Mjällby är ju väldigt intressant. Lyckades ju faktiskt kryssa mot dem Allsvenskan 2021. Inte så trevlig match. Nej, gånger två gjorde vi det. 2-2 hemma och 0-0 borta. Den är inte rolig. Nej. Men så vi får se hur det går på söndag blir det va? Den 20. Ja, det är det. Denna trevliga söndag spelas det ju väldigt mycket matcher. Så att majoriteten av de här matcherna då. Men nästa match då egentligen som vi ska ta och tippa här, det är då Ängelholms FF mot IFK Värnamo. Värnamo som nyligen tagit steget upp till Allsvenskan. Köpt in Antonsson, en rutinerad, erfaren kille i Allsvenskan såklart. Hjälper ju det. Värnamo som också har byggt upp ett skönt spel och kommer förmodligen göra det fortsatt med Tern som kapten, som manager. De har något fint på gång Värnamo tror jag. Laget som du rabblar upp där som de ska möta. Aldrig hört talas om, eller ja, jag har talas om stället men inte liksom själva laget, och jag tror det är absolut inte de skulle köra kuppen. Så med det sagt, tråkigt, men Värnamo kommer vinna den matchen med faktiskt 1-2. Jag tror fan 1-2 till Värnamo. Någon straff blir det till Ängelholm som får in en balja. Eller en konstig hörna. Ja. Och oddsen talar ju med dig där även. Ja. Oddsen för en Värnamo vinst är ju då 1,37 gånger pengarna. Yes. Sen kommer ju en trevlig match här va. Käraste Malmö FF möter ju Gais. Vad Malmö tror vi om den? Gais. Jag har för mig att några säsonger att Gais chockade den matchen då de mötte Malmö och gjorde så att de i slutet av dagen inte gick vidare från gruppen då till slutspel. Kommer det bli samma visa den här gången? Troligtvis inte, med tanke på att Gais som nyligen åkte ner till division 1 åkte ut Superettan här för säsongen. Samtidigt så jag vet inte riktigt vad jag ska säga om Gais. Malmö tycker jag ändå har såklart en 100 gånger bättre trupp, absolut. Så jag tror att det blir en komfortabel vinst med 3-0. 3-0 till Malmö. 3-0 till Malmö FF. Härligt. Även den spelas ju på i Malmö då. Ja. Så att det är ju en hemmaplan för danske laget. Danske klubben. Härligt. Sen har vi ju då faktiskt ett lag som jag vet att du tycker är lite småsköna. Ja. Och det är ju då BK Häcken. Ja, jag tyckte de var det förut.
Alltså, du har ändrat din åsikt. Jag har blivit lite lack på dem med tanke på att jag tippar dem att de skulle vilja guld. Hamnar på 12:e plats. Jag är lite sur på dem, men fortsätt. Vilka ska de möta? Växjö Ekenmökt är ju då Ytterhogdals IK. Yes. Ytterhogdal. Jag vill ju säga så jäkla mycket att Häcken inte kommer ta poäng den här matchen. Men det kan man inte göra när man möter ett sånt här lag. Jag har aldrig hört talas om det. Nej. Faktiskt. Inte ens stället liksom. Jag fattar ingenting. Vad är det för lag? Vad spelar de? Division 2, Norrland tydligen. Är de i Norrland? Kan bli lite svårigheter. Det är lite kallt där uppe. Mm. Lite grann, va? Lite kallare än i Häcken, Hisingen. Precis. Så det kan ju bli jobbigt för Häckenspelarna att röra sig. Ja, och borta matcher är aldrig roligt att man, det är aldrig roligt att möta ett lag man aldrig hört talas om borta. Det kan bli svårt att scouta dem på ett sätt. Man får inte ha mött dem många gånger och sådär. Men jag vill sätta att det blir en liten skräll här. Så jag gör fan det. Häcken skrällar med sina nyförvärv, sina norska spelare. Så nej, 0-0. Tråkig match. Och oddsen för ett kryss i den här matchen då är nästan 10 gånger pengarna. Yes, det här var första chocken, om man vill säga det lite så. Mm. Brukar ju dock vara bra i kuppen, men nej, jag säger så. Och sista matchen då egentligen för den här söndagen då, det är då Hammarby Baja mot Falkenberg. Oj, vad tråkig match. Riktigt tråkig match. 4-0. Jag tror att Bayern är klasse bättre än Falkenberg faktiskt. Jag tror inte de har någon chans i matchen. 4-0. 4-0. Spelas ju även på Tele 2. Så att, ja, på plastgräset där. Jag vet precis inte vad Falkenberg kör på, men jag tror fan det är gräs till och med, så det kommer bli lite svårare. Nej, men nästan så vill jag säga 5-0, men 4-0 håller jag med till. Och sen för en Bayern-vinst är ju då 1,1 gånger pengarna. Ja. Då rullar vi vidare egentligen till måndag blir det då, va? Yes. Den 21 februari. Och den dagen rivstartas ju egentligen då med en match där IK Brage möter Djurgårdens IF, lilla syster Djurgården. Brage är ju ett tråkigt lag alltså. Jag har för mig att farsan har berättat, eller farfar kanske var som har berättat en historia, att back in the days när Brage körde Allsvenskan så var de ett lag som vann de flesta matcher med 1-0, körde långboll, gjorde mål där och sen backar man hem. Det kanske inte är samma visa den här, det här säsongen, men ja, Djurgården har sett otroligt intressant ut på försäsongen. Fått in lite fina spelare, så jag tror inte att Brage kommer ha så mycket att säga om den här matchen. Jag tror ändå Djurgården, de känns som ett lag som kan göra 1-0 i paus, gå för, inte kontra in en balja 2-0 i andra. Så jag säger 2-0 till Djurgården mot Brage där. Brage känns stabila defensivt, trots att de kör superettan och är ett sämre lag så sett. Just det. Oddsen då för en Djurgårdsvinst är 1,2 gånger pengarna. Härligt! Och egentligen sista matchen då för omgång 1 i Svenska Cupen, ja, är ju då BP mot Halmstad BK. Yes, även där är en otroligt tråkig match. Vi vet att Halmstad har otroliga svårigheter att göra mål för säsongen. Brommapojkarna är alltid Brommapojkarna. De har mycket talanger, har mycket unga spelare som vill mycket. Så det är absolut ett lag jag tror kommer kunna skrälla lite mot några lag i den här gruppen. Brage och Halmstad framförallt, och Djurgården kanske blir lite tuff. Men tråkiga lag alltså. Med tanke på att jag satte Halmstad framför BP, så kanske man ska sätta... Nej, men jag tror att BP, de vinner fan det alltså. Jag tror fan på BP. BP vinst. 2-1. 2-1 till BP. Nej, jag kan inte se Hamza skriva mål, men 2-1 säger jag ändå. 2-1 till BP. Yes. Och oddsen då för en BP-vinst är ju 3,15 gånger pengarna. Mm. Jag tror det skulle vara betydligt mer, så det kanske inte är så jätteudda att man sätter BP där faktiskt. De är ju också hemma och kör på Grimsta, tror de kör på, va? Ja, men precis, Grimsta IP. Yes, så ja, intressant match det där faktiskt. Men tråkigt på många sätt också. Och det var väl egentligen de matcherna som spelas i omgång 1 Svenska Cupen. Yes. Vad har du att säga om omgången? Det är inga monstermatcher. Det är inte några allsvenska lag som möter varandra. Det är inte liksom de här matcherna man kanske vill se. Men samtidigt så är det här så här Svenska Cup-gruppspelet är. Det är mycket nykomlingar som man har hört talas om som kommer möta allsvenska lagen först. Och sen omgång 2 och 3 blir det lite roligare sådär. Så inte jätteroliga matcher vi har sig fram emot. Men det är alltid roligt med lite tävlingsmatcher. Alltid roligt med att se sitt lag. Så jag är otroligt taggad på att se vad alla lag har att erbjuda. Och jag hoppas på lite skrällar. Mer än vad jag tog. Jag tog kanske 2-3 skrällar här idag. Hoppas att det blir betydligt mycket fler. Inte jag och matchen dock. Där får det gärna hålla sig till 2 alternativt 8-0. Så ja, tack så jättemycket för att du ville läsa upp matcherna. Ingen fara. Otroligt kul att ha det här. Tack. Det är alltid lika kul att gästa på Gracies kanal. Härligt. Och jag har väl egentligen bara ett meddelande som jag vill föra mig vidare nu när jag sitter där. Och det är då egentligen väldigt busenkelt. Det är ju nästan så pass busenkelt så att det borde vara idiotsäkert. Och det är då att om ni då efter den här videon känner att fan, det var ganska intressant ändå. Och inte har sett så mycket om Mio tidigare. Så finns det ju nämligen så på era mus eller mobil eller vad det nu är ni tittar på. Så kan ni scrolla ner lite. Så finns det en röd knapp där. Och den här röda knappen är så magisk.
då den egentligen har en typisk funktion. Och det är att om du vill se fler av de här videorna, då klickar du på den här knappen. Och då kommer du få det levererat till dig precis när du vill och precis då när du släpper en video. Utöver det, likea gärna videon. Då tycker jag det är gött tugg vi har suttit med här egentligen. Får jag bara tacka för mig. Allt lika kul att gästa. Så, kanske. Fan vad vi ger kärlek till varandra i den här videon. Så. Det är så här det är. Men vi uppskattar varandra. Det gör vi. På ett vänskapligt sätt. Självklart. Tack som fan att du var med. Jätteroligt. Aldrig tråkigt när du är här faktiskt. Nej. Vi är så jävla dåliga på allt för oss alltså. Men tack så jättemycket. Gör som Hugo säger, annars kommer ni förmodligen aldrig att vilja vakna igen. Det är bäst. Gilla att ta hand om varandra. Bye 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 bye. Bro, tjär.